Vart vi nu hälsar varmt välkomna. Rättvik mot Edsbyn alltså i omgång nummer 16. Så bra fart. Allt som oftast på grillarna så är det ingen riktig bollkontroll. Men han limpar ner hos Rättvik-spelaren ändå i det läget. Han är framför mål och då har vi 1-0. 5 minuter på sekunden så har vi 1-0 Rättvik. Och då är det väl Bjärnulf eller Mikkelsson kanske. Per Helmyrs. Skjuter. Ja, han sätter den därifrån. Aj, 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 du börjar. Kvitterat. Han skjuter långt utifrån och det är frisikt. Tannander med skott. Ja, jag sitter. Vilket avslut. 2-1 Rättvik. Jack Tannander. Mycket fint skott på den hörnan. 15 minuter in. Och då är det ytterligare lägen åt andra hållet och vad hamnar den bollen om inte. I mål är det Fridell Wikblad. Helmys rusade in också. Det var en aktion i alla fall ifrån, om det är Hedell rimligt fel, men är nu ingen period av ledning i den här matchen. Här skjuter, oj vilket mål! Rasmus Plan, vilken aktion han bjuder på. Och Rättvik tar ledningen för tredje gången i den här matchen. Han åker hela vägen från egen planhalva. Han hamnar den bollen och den går. Ja, det är mål! 4-2. Hur gick det där till? Det är väl... jag vet inte om det är Röjne eller om det är möjligtvis Mikkelsson som skjuter. I det som är urtypen av ett chansskott. Här då får Hedell, det blir helt öppet och han sätter dit den här. Vad är det som händer i Rättviks försvar? Det är Börje som kastar den rätt ut till Hedell. Ja, han har den i mål. Boström, 5-3 Rättvik. Han vänder han 2 gånger, 3 gånger. Ja, jag har faktiskt en riktigt bra match på Helmus, men... ja, där sitter målet. Där sitter det. 4-5 matchminut. 78 har vi precis passerat. När det avslutas återigen ifrån långt håll. Och där sätts pipa till munnen och Rättvik vinner för första gången på nästan ett år i tävlingssammanhang. Det måste kännas underbart för IFK Rättvik som har slitit så hårt hela den här hösten och vintern.